Då så hörni, varmt välkomna till det här dialogseminariet som ska handla om demokratisera forskningen till varje pris. Alltså vi ska prata om öppen vetenskap. Vad innebär egentligen ett öppen vetenskapssamhälle och vad behöver vi göra för att komma dit? Härligt att se att ni är här. Vi hade ju superbra väder här i Almedalen igår och idag så förvandlades hela Almedalen till någon slags blöt fest. Men vi är väldigt glada att ni är här och firar den med oss. Och ni är också välkomna att fortsätta sen efter seminariet på Minglet som vi kommer ha ungefär klockan 16.30. Jag heter Anders Ahlman, arbetar som projektledare på Vetenskap och allmänhet och kommer att guida er igenom det här seminariet. Vi kommer göra så att vi har ju väldigt kompetenta medverkande talare här uppe på scenen. Men vi har ju också en väldigt kompetent publik. Och som vanligt för er som har varit med tidigare på våra seminarier så kommer vi ju vilja använda er i publiken också. Att ni får bidra till seminariet. Och då brukar vi ju annars ha ett runda bord. Men nu när vi är med oss så tänkte jag att nu vill vi få in alla under tak här. Så många som möjligt. Så att jag tänkte att ta någon minut, presentera dig för någon som ni inte har träffats förut och säg vad ni heter, namn och organisation, så kanske det blir de som ni får prata lite mer senare under seminariet. Så varsågod! Sådär! Härligt att höra energin redan nu. Vi ska få använda den lite senare under seminariet också. Men bara för att jag ska få en liten uppfattning om vilka ni är så ska jag också skriva också ner att räcka upp händerna om ni på något sätt arbetar med forskning och innovation. Räcka upp händerna. Ja, ganska stor. Räcker det med en av dem eller måste du både forskning och innovation? Forskning eller innovation kan vi säga. Men inte båda, nej. Det är inte slut än, det ena är inte slut andra. Så kommunikation, någon som jobbar med kommunikation på något sätt. Ja, ja. Politik, kommer vi komma några senare också, jajamän. Företagande. Ja, så många där. Civilsamhället. Jajamän, några stycken. Och övriga. Några sådana har vi också. Hörrni, vi ska först få några korta introduktioner av våra inbjudna medverkande. Och sen så tänkte vi att vi ska själva ska få diskutera lite kort kring borden, står det här i mitt manus, men det blir inte riktigt, där vi får diskutera i grupperna som vi precis har formerat. Och sen har vi ett avslutande samtal som vi sen kan fortsätta efter seminariet ungefär 16.30, det blir mindre. Om ni vill twittra härifrån så använd såklart den vanliga hashtaggen Almedalen, men också Valmedalen, eftersom det är vatt då i Almedalen, så använd Valmedalen om ni vill twittra från seminariet. Vi kommer också att filma det här seminariet och vi livesänder också på webben, så hej hej till er som alla som tittar. Och vi kommer också att dokumentera det i foton och referat som sen kommer att finnas tillgängligt på vår webbplats, v-a.se. Då ska vi ta och sätta igång. Vi ska som sagt börja med att få några korta introduktioner på ungefär 5 minuter vardag från våra medverkande. Och först ut är Thomas Meidemark. Välkommen upp. Du är Policy Officer för Open Science på Forskningsdirektoratet på EU-kommissionen. Så vilken vision har egentligen EU-kommissionen för öppen vetenskap? Och vilka förväntningar finns det då på medlemsländerna? 5 minuter. Tack så mycket, det funkar mycket. Ja, vilken vision har kommissionen? Den har en väldigt tydlig vision som jag tror många känner till. Jag ska nämna bara då först att EU-kommissionen är ju EUs, unionens utförande organ. Och vi på forskning och innovation jobbar med 3 uppgifter. Att utarbeta policy, att finansiera forskning som Orient-projektet här. Men också att bidra till kapacitetsuppbyggnad genom egna anläggningen. Och eller finansiera större infrastrukturer. Öppen vetenskap och den här visionen som sattes, som vi jobbar på nu, den sattes av Carlos Moedas som är kommissionär från Sverige. Och den brukar nämnas Open Innovation, Open Science eller Open to the World. Och det är omsatt i en mycket ambitiös vision. Det vi brukar använda ordet disruptive. Det är för 10 år sedan så arbetade kommissionen med öppen tillgång till publikationer. Men nu handlar det alltså om att ändra hela det sätt
på vilket forskning bedrivs och utförs och kommuniceras i grunden. Och det här är ju för att på effektivast möjliga sätt nå ut till med forskningen så att den skapar värde för samhället, ökar forskningens kvalitet och ska stärka forskningens genomslag. Det här är ett systemskifte och genom att det förflyttar fokus från ett ganska slutet vetenskapssystem till ett öppet och mer samarbetsorienterat. Och det är viktigt att fler personer blir involverade direkt i forskningsprocessen, det här är en del av visionen, men också i skapandet av policyn bakom forskningspolitiken. För vår vision så arbetar vi utifrån 8 fokusområden, eller prioriteringar. Och medborgarforskning är en av de här. Andra är incitament och belöningar, indikatorer, nästa generations sätt att mäta forskningen, framtiden för vetenskaplig kommunikation och någonting som jag är väldigt involverad i, det europeiska öppna forskningsmålet och öppna forskningsdata, forskningsintegritet och sen färdigheter förstås, kompetenser för forskare att kunna engagera sig i öppna vetenskap. För det här är ingenting som händer av sig själv. Det var visionen. Det finns en förväntan också. Ja, det är, om man tänker sig då, om man har den här stora visionen så finns det naturligtvis förväntningar på att någonting ska hända ute i medlemsstaterna. Det här är inte någonting som är made in Brussels. Utan det är viktigt att den här politiken har ju också skruvats fast av medlemsstaterna. Och det som medlemsstaterna har bestämt, det bör ju naturligtvis efterlevas. Och då hjälper vi på kommissionen till med det här genom att föreslå konkreta rekommendationer för hur det kan gå till. Det gjorde vi senast förra året, i april, en mycket tydlig rekommendation om öppen vetenskap. Det andra sättet är att följa upp att EUs gemensamma pengar, när de används, att de används rätt, till exempel ODM-projektet här. Och om jag nämner bara först här rekommendationerna, då handlar det om att skapa alternativ. Skapa möjligheter för medlemsstaterna att ta fram lösningar. För det måste ju nödvändigtvis vara så att de lösningarna som tas fram i medlemsländerna skiljer sig åt någorlunda, som medlemsländerna är olika. Och det kan också, som ofta kommer tillbaka i den här debatten, om att den vetenskap att det kan vara olika lång tid att förflytta positionerna. Det är väldigt viktigt dock, som kommissionen uttrycker, att medlemsstaterna är väl samordnade med varandra men också inom sig och tillsammans med kommissionen. Det är ju många standarder som ska tas fram kring öppen vetenskap och det här måste ta sikte på alla delar av forskarsamhället, lokalt, nationellt, regionalt. I forskarrummet så måste det här ske. Jag ska särskilt lyfta några saker som från våra rekommendationer som är viktigt. Och det är att det behöver finnas en tydlig nationell målbild. Det är en förväntan på medlemsstaterna. Och medlemsstaterna har det, en målbild. Och att man har indikatorer som mäter måluppfyllelsen. Och att det finns planer för implementering av FN-vetenskap. En tydlig ansvarsfördelning och en rättvis, rimlig finansiering förstås för att lösa det här. Det andra som jag nämnde här, det var ju att kommissionen följer upp de pengar som investeras i forskning. Och om medlemsstaterna, när de nu gör det som vi ser, följer de här rekommendationerna och jobbar utifrån dem, så blir det ju lättare att också uppfylla de krav som ställs vid forskningsfinansieringen. I Horisont 2020 till exempel, som är det nuvarande ramprogrammet, så förväntas alla forskare att publicera en öppen tillgång. Och forskningsdata ska också vara öppet tillgängliga så långt det är möjligt. Vi ser alltid undantag som möjligt. Med nästa stora ramprogram för forskning, Horisont Europa, som omfattar 100 miljarder euro, så kommer alla de här områdena att skruvas åt extra hårt och uppföljningen kommer bli mycket tydligare. Och det
det är så att öppen vetenskap skär ju genom hela det ramprogrammet. Då är det ju väldigt viktigt att de här rekommendationerna har tagits emot, att vi pratar och att vi använder oss på kommissionen för att rekommendationerna landar väl och att ni kan ha bästa framförhållningen att möta de nya krav som kommer ställas. Den här Open Science-agendan som vi har framför oss. För det är så, vill jag avsluta med då, att Open Science kommer hända på ett eller annat sätt. Frågan är bara vart vi är när det sker. Där sa jag. Tack så mycket för att jag säger så här. Varsågod. Om nu vetenskapen och forskningen ska öppna upp mer mot allmänheten, vad tycker då allmänheten om det? Det ska vi få några siffror på från Martin Bergman som utredare hos oss på vetenskap och allmänhet. Hur ser allmänheten på att involveras mer i forskningen? Ja, jättebra fråga. Och allmänhetens attityder och uppfattning om forskning och vetenskap är någonting som Vetenskap och allmänhet har undersökt allt sedan föreningen startades 2002. Och det gör vi flera olika undersökningar. Och här tänkte jag prata om två av de här undersökningarna som gjordes förra året. Och den första är då den vi kallar för VAP-barometern, som är en årlig undersökning som vi gör i september varje år. Och vi presenterar resultaten i december. Och det är en telefonbaserad undersökning till ett representativt urval av Sveriges befolkning. I den så ställer vi då frågor om vilken uppfattning man har om forskning, om forskare, vilket förtroende man har för forskningssystemet och så vidare. Förra året i den här valbarometern så ställde vi då en fråga om involvering, eller flera frågor om vad man tycker om att involveras i forskningsprocessen. Och den första frågan ser vi här då. Ja, den kommer alldeles strax. Den första frågan som vi ställde då var hur viktigt man tycker att det är att allmänheten involveras i forskning. Och det vi kan se då det är att när vi ställer den här frågan så tycker en klar majoritet att det här är mycket viktigt eller ganska viktigt. Det är ungefär 3/4 som tycker att som uppfattar att det är mycket viktigt och ganska viktigt. Så den andra frågan vi ställde då är ifall man själv skulle kunna tänka sig att involveras i forskning. Och då så kan vi se att det är ungefär 1/3 som svarar ja på den frågan. Så att det är någonting som händer där. Från att man tycker att det är viktigt till att man själv ska involveras då. Och då kan man ju se liksom den här 1/3, är det mycket eller är det lite då? Men jag skulle vilja hävda att om man översätter det här i antal personer i det här åldersspannet som den här undersökningen görs, så motsvarar det ungefär 2 miljoner svenskar som säger att ja, jag skulle jättegärna vilja involveras i forskning. Så det tycker jag är ett viktigt. Som uppföljningsfråga då, om man svarade ja på att man skulle kunna tänka sig involverad, så fick man frågan på vilket sätt man skulle kunna tänka sig att bli involverad. Och då ser vi det på nästa bild här, lite svårt att läsa där, men där har vi i alla fall listat. Fick man ta ställning till olika sätt som man kan bli involverad i forskning på. Och det vi kan se då är att de som svarade ja på att de vill bli involverade kan tänka sig att bli involverade på en rad olika sätt. Det är alltså man traditionellt sett kanske tänker sig och som återfinns här också på ganska lång, ungefär i mitten på den här listan är då att hjälpa till att samla in data. Men man kan tänka sig att bli involverad på en rad olika sätt. Till och med en 50% av de respondenterna svarade att man kan tänka sig att bidra till finansiering av forskning, som ju är också ett sätt att involvera sig i forskning. Så det var den ena undersökningen som jag tänkte berätta om. Den andra undersökningen gör vi inom ramen för ett projekt som heter Orion Open Science. Det är ett EU-projekt som syftar till att stimulera och undersöka hur kan man uppnå en större öppenhet med fokus då på life science och biomedicin. Där har vi den.
Och vi, Vetenskap och allmänhet, är då en partner i det här konsortiet. Och på nästa bild där så ser vi de andra partnerna i det här. Så det är några forskningsinstitut inom life science som är med här och några civilsamhällesorganisationer som vi. Inom ramen för det här projektet som pågår fortfarande, det finns en folder som man kan ta där nere där man kan läsa mer om projektet. Inom ramen för projektet så gjorde vi också en sån här attitydsundersökning till allmänheten som vi gjorde i 6 olika länder inom det här projektet. Där vi ställde frågor också om involvering men med fokus på life science då, med en introduktion till vad livsvetenskap eller life science är, så att respondenter har uppfattat. Så den första frågan då, som vi, en av de frågorna som vi ställde var just det här, hur viktigt tycker man att det är att allmänheten involveras i livsvetenskaplig forskning? Och resultaten visar ungefär på samma nivå som på om man frågar om bara forskning. Det är ungefär 3/4 som tycker att det är mycket viktigt eller ganska viktigt att allmänheten involveras. Här kan man också se en jämförelse med de andra länderna som gjorde den här undersökningen i. Likadant här så är det ett urval på 1000 personer och en telefonbaserad undersökning. Här kan vi se att Sverige ligger inte på något sätt i topp i den här, men vi ligger inte heller i botten utan någonstans i mitten där i hur viktigt man tycker att det är att allmänheten involveras. Vi ställde också en fråga likt den som vi ställde i barometern. Ifall man själv skulle kunna tänka sig att involveras i livsvetenskaplig forskning med en introduktion till det. Där ser vi lite annorlunda resultat än vi såg i barometern i frågan bara forskning. Vi kan se att istället för 1/3 så är det ungefär 2/3 som svarar ja. Och från den här bilden så skulle jag vilja skicka med 2 saker. Dels så är det då att beroende på vad man frågar om för typ av forskning så får man olika svar. Det finns en olika uppfattning om man har olika relation till olika typer av forskning. Så att beroende på vad man frågar om så får man reflekteras det i resultatet. Och sen så finns det en stor variation mellan länder här också, som man kan se att där Sverige återigen inte ligger i topp, men vi ligger inte heller i botten. Och den här variationen mellan länder tycker jag är viktig också att dra lärdom av också, att det finns olika sätt att se på det här ute i Europa. Så att jag tänkte stanna där, och jag ska säga att den här undersökningen som vi gjort, den här stora undersökningen inom ramen för Orion, finns en liten folder med huvudresultaten från den undersökningen som ni kan ta där nere. Okej, tack. Tack så mycket, Martin. Då ska vi välkomna upp nästa inledare på scenen. Det är Kerstin Tann, rektor för Malmö universitet. Välkommen. Och då har vi sett att forskningen ska öppna upp mot allmänheten och allmänheten ser positivt på att bli involverad. Hur blir då universitetens roll i ett framtida öppet vetenskapssamhälle? Ja, naturligtvis har ju universiteten en otroligt viktig roll, och nu är ju vi Sveriges yngsta universitet och lärosäte och väldigt väl integrerat då med staden Malmö, men också globalt, har stort samhällsengagemang och globalt engagemang. Så att vara nu, att kunna också utveckla ett modernt, öppet, ungt universitet, där ingår så att säga öppen vetenskap som en del av vår fortsatta utveckling, självklart. Och jag tycker man behöver sätta in det här i ett större sammanhang också. Alltså samhället och både så att säga lokalt och globalt behöver ju kunskap, en ny typ av kunskap för att faktiskt kunna bidra till att lösa de här globala samhällsutmaningarna vi står inför. Och därför, och likadant, så behöver vi ju ha den forskningsbaserade kunskapen som behövs i samhället, och där kommer ju även utbildningen in, tänker jag mig. Ska vi bidra med kunskap i samhället och tillgängliggöra vår forskningsbaserade kunskap, ska vi inte glömma bort våra studenter. Och vi som då har 67% av våra studenter som tillhör första generationens akademiker, är ju otroligt viktigt att de får med sig den här forskningsbaserade kunskapen och blir citizen, alltså tillhör citizen science skulle jag vilja säga då, också en del av detta.
för att vi behöver fler som har utbildning och som kan källkritik. Populismen breder ut sig, polariseringen i samhället breder ut sig. Och här tycker jag egentligen att öppen vetenskap kommer in på ett väldigt, har en allt viktigare roll om man tittar mer övergripande på det här. När det gäller medborgarengagemang så är det ju fantastiskt roligt just när man jobbar med mer participatorisk forskning som vi också gör i Malmö tillsammans med olika samhällsaktörer. Och där är ju medborgarna till exempel i ett projekt i ett utsatt område i Malmö där vi jobbar med hälsofrämjande insatser. Men det här är en grupp av människor som bor i det här området som inte egentligen är delaktiga i svensk hälso- och sjukvård. Men genom att vi utgår ifrån medborgarna och utgår ifrån att se vad är hälsa för dem. Hur kan vi överbrygga de här hälsoklyftorna som finns? Hur kan vi skapa en mer jämlik hälsa? Hur kan vi jobba mer förebyggande? Och det tycker jag var intressant i den här Orion-analysen också. Att det var det här också, man är ganska intresserad av också hur livsstilen kan påverka hälsan till exempel. Men genom att ha också utgångspunkter från medborgarna i den här typen av forskning så har det visat sig att nu står de i kö på att också samla in data till vår forskning som vi också gör. Vi har ett translationellt perspektiv i forskningen så vi samlar in också en mängd biomedicinsk data och där vill man bidra. Man känner att det är viktigt att universitetet är där, att vi gör det här tillsammans. Så den här samskapande tänker jag mig är också en viktig del av öppen vetenskap. Sen är det väl självklart att vi nu publicerar oss öppet och ska göra det. Det finns en del utmaningar naturligtvis som vi jobbar med av olika slag. Jag tror att du kommer komma in på det också, som vi behöver lösa. Men där får ju vi rektorer och andra också naturligtvis signalera att det här är viktigt. Vi behöver få med oss forskarna i det här och att förstå varför gör vi nu det här. Och vi behöver ha samtal och diskussioner om det med utgångspunkt ifrån de akademiska värdena skulle jag vilja säga. Det kritiska förhållningssättet till kunskap som vi behöver möjliggöra och främja. Vi behöver tillgängliggöra vår kunskap. Det är uppenbart i samhället. Vi behöver stödja politikerna nu. Det är liksom ganska nya frågeställningar i samhället som dyker upp. Och hur kan vi då också dela den data som finns och tillgängliggöra den nu med hjälp av digitaliseringens möjligheter. Så att här måste vi, annars tycker jag inte att vi har berättigat nu när möjligheterna finns så måste vi, och då är ledarskapet viktigt här, att vi har öppna diskussioner med våra forskare. Hur ska vi nu kunna steg för steg bidra här ännu mer och också möjliggöra med det. Det är ju massor med frågor rörande finansiering och affärsmodeller och så vidare. Jag tror att vi inom vår sektor måste nu ta ansvaret för att hitta de här finansieringsmodellerna som är viktiga för att inte ska, för att ska vara mer kostnadsneutralt också, tänker jag, med på olika sätt och vis när det kommer till tillgängliggörande av data. För det kostar ju pengar naturligtvis. Den här datan går ju inte att använda om man inte kan paketera den på ett bra sätt så att den är tillgänglig för andra och det är mycket etiska frågeställningar och så vidare. Så att det är klart att vi i ledarskapet här, och jag tycker nog att vi har en väldigt bra diskussion inom ramen just rektorerna i Sverige kring de här frågorna, och biblioteken är otroligt viktiga i detta sammanhang. Så, en sista sak, och det är väl att jag tror ju väldigt mycket på att forskningen, den fria forskningen naturligtvis, självklart, de akademiska värdena är viktigare än någonsin. Men samtidigt så behöver vi ju också, tänker jag, med till exempel forskningsråden har ju en viktig roll här att hjälpa till att inspirera forskarna att nu faktiskt också gå samman och samarbeta mer än man har gjort tidigare för att ta fram kunskapsagender och underlag som vi faktiskt behöver för att kunna också möta de globala hållbarhetsmålen till exempel. Så att här har vi en del att göra och där behövs det tid för att diskutera med varandra. Men vi ska också få höra en forskare här. Men jag är också själv forskare faktiskt. Men så det var väl egentligen det inspelet jag ville göra. Ja. Tack. Tack så mycket.
Som du var inne på så nämnde du också att forskarna måste vara med på detta. Då ska vi få ett inlägg från en livslevande forskare. Gustav Wilsonne, du är forskare på KI och också grundare av nätverket för evidensbaserad policy. Så hur blir liksom forskarens roll här i ett öppet vetenskapssamhälle? Och vill man samarbeta med allmänheten om man är intresserad? Ja, tack Anders. Ja. Jag är forskare på Karolinska institutet i neurovetenskap och jag tänkte också nämna att jag arbetar mycket med öppen vetenskap på olika sätt, framförallt med öppna data i anslutning till det svenska nationella datatjänst som är en nationell infrastruktur. Det blir allt viktigare inom medicin och samhällsvetenskap att vi kan använda oss av data från människor som finns i stora register och databaser. Och det måste vi göra på ett sätt som då är etiskt och där vi kan på ett bra sätt balansera risk och nytta. Det vill säga, det ankommer på oss att utvinna så mycket värde som möjligt för de här data som finns och att återföra det till den population som data kommer ifrån. Det är så vi på ett etiskt och förtroendefullt sätt kan använda mycket data. Och då måste vi ju se till att våra resultat kommer ut på ett sådant sätt att de kan läsas. Det här är bara en av anledningarna till att vi behöver ta oss ifrån det system där vi nu publicerar vetenskapliga artiklar mest bakom betalväggar. Så att de är svåra att läsa för allmänheten och även för andra forskare och personer som så att säga finns i systemet till ett öppet publiceringssystem. Det finns förstås också många andra argument. Och egentligen så har vi ju ett normsystem i vetenskapen som redan är för öppenhet. Vetenskapssociologen Robert Merton beskriver det som kommunalism, vilket alltså betyder att kunskapens frukter, eller vad man ska kalla det, tillhör alla. Det är inte någon som ska sitta och tjuvhålla på kunskapen, utan det ska vara fri. Ändå har vi lyckats hamna i ett system där vi, trots att alla tekniska möjligheter finns, inte är där. Och det beror, tror jag, i stor utsträckning på att den här tidskriftspubliceringen är så starkt kopplad till meritvärdering av forskare. Beställningen, så att säga, som jag som forskare upplever, det är att universitetet och forskningsfinansiärerna vill att jag ska publicera fler artiklar. Och de ska helst vara i tidskrifter som har hög prestige, alltså som är rankade högt. Och då är det ju framförallt traditionella tidskrifter som tar väldigt mycket betalt för att man ska få läsa deras artiklar. Så att om man tittar på vägen mot ett öppet vetenskapssamhälle så tror jag att de som har pengarna, alltså EU-kommissionen kommer ju nu med krav och indikatorer och det tycker jag är väldigt bra, men jag också tycker att det är pinsamt att vi forskare inte själva har nått fram först, utan att finansiärerna kommer och känner sig nödvändiga att begära av oss att vi ska publicera öppet. Men man bör nog börja, tror jag, med att ta bort de krav som verkar i motsatt riktning. Alltså att värdera meriter efter hur mycket man publicerar i ett system som är stängt. Och om man ska ha indikatorer överhuvudtaget så tycker jag att man bör titta på indikatorer som till exempel är data publicerade öppet, motsvarar de en standard inom fältet så att de kan återanvändas, hur mycket kan jag visa att mina data har återanvänts av andra forskare istället för sådana indikatorer som till exempel hur mycket en viss tidskrift har blivit citerad under en annan tidsperiod som man har idag. Det här kanske inte var 5 minuter, men det var jag tänkte säga. Vi kan ta det i diskussionen sen. Tack så mycket, Gustav. Och då ska vi få också en reflektion från Johan Hansson som är ordförande i Svensk biblioteksförening. Hur ser du på hur allmänheten kan involveras mer i ett öppet vetenskapssamhälle och vilken roll har biblioteken i detta? Ja, du ska börja med att säga att Svensk biblioteksförening är en förening som samlar, ja egentligen samlar alla människor som tycker att det är viktigt med bibliotek, men vi är den enda institutionen egentligen som försöker hålla ihop branschen, biblioteksbranschen. Så att, och det är ju en bred palett av allt från skolbibliotek till folkbibliotek till specialbibliotek, myndighetsbibliotek, företagsbibliotek, universitetsbibliotek och så. Så att jag försöker förhålla mig till frågan ganska brett. Och då kan man, om man ska försöka bena i detta, så det som biblioteken gör för att på det här området
Bibliotek finns ofta i ett gränsland. Vi väldigt starka samarbetspartner. Utan samarbete är bibliotek ingenting. Bibliotek är resurser för andra saker. Bibliotek är en kraft för förändring, säger vi i biblioteksföreningen. Och det är inte biblioteken som ska förändras, utan det är världen runt omkring. Och då måste biblioteken förstås förändras också. Men vi både möjliggör och vi möjliggör forskning, vi tillgängliggör forskning, och vi är också en pådrivare i frågor om open science och open access och så vidare. Och för att hitta rimliga affärsmodeller eller finansieringsmodeller. Traditionellt, för om man tänker på bibliotek, så tänker man väl att det är något ställe dit man går och hämtar ut material för sin forskning i det här fallet. Och det är ju en roll, den rollen spelar alla bibliotek, men vi har sett på de senaste åren att vi har gått allt mer från ett inflöde till ett utflöde, till att faktiskt vara partner i forskningen tillsammans med forskare. Hjälpa till med val av resurser, men också i publicering och hur ska min forskning tillgängliggöras, var publicerar jag den bäst, hur ska jag tänka för att nå ut med min forskning på olika sätt, både till allmänheten och till forskningssamhället i övrigt. Och där har alla bibliotek en roll, men kanske framförallt universitets- och högskolebiblioteken. Sen är biblioteken en del av en demokratisk infrastruktur, och i den rollen så har vi en särskild uppgift att skapa de här mötesplatserna där forskare och allmänhet faktiskt kan mötas, och där man kan prata om forskning på ett begripligt men inte alltför förenklat sätt. Det är väl liksom den arenan som behövs, och där är inte minst från biblioteken och alla andra viktig. Och det handlar ju om att rusta människor för ett medborgarskap egentligen, och att öka intresse för kunskap, viktig kunskap, och vara med i den diskussionen. Det ytterst kanske handlar om legitimitet för forskningen, för att man ska vilja vara med och finansiera den. Det var 50% som ville vara med och finansiera, men strängt taget så är ju alla som betalar skatt faktiskt med och betalar forskningen redan idag, antingen man vill eller inte. Och i nära här ligger förstås universitetets tredje uppgift, och den folkbildande uppgiften. Sätta forskningen i sammanhang, göra den relevant, begriplig för så många som möjligt. Ett annat område där biblioteken för att klara det är väldigt beroende av att forskningen är fri och tillgänglig, det är ju att till exempel på myndigheter där man behöver fatta sakligt grundade, gärna vetenskapligt grundade beslut, att man där har tillgång till den senaste forskningen. Där har biblioteken en jätteviktig roll att hjälpa till och sova i det, men att också, där är vi beroende av att jobba. Det är därför, bland annat därför vi driver på så hårt för öppen tillgång, eftersom man inte har tillgång till det annars, om man inte befinner sig inom väggarna på ett universitet eller en högskola. Och det gäller ju också, eller inte minst, för alla välfärdsprofessioner. Lärare som behöver hålla sig ajour med forskning, och läkare som är ute på en vårdcentral någonstans där, som också behöver ha tillgång till den senaste forskningen och som inte är knutna till ett universitet. Idag är det väldigt svårt att få tillgång till det som man behöver för att utöva sitt yrke egentligen. Och slutligen då, en femte funktion som jag tänker inte minst gäller kopplat till skolbiblioteken, men även alla andra bibliotek, det är att genom att vara en biblioteksanvändare, genom att själv erfara hur man hittar information och förhåller sig till olika källor och läser någonting som man tycker verkar intressant och läser vidare, och läser någonting som man tycker verkar dumt och läser vidare och så är ju det sätt att liksom i praktiken och i sin kropp känna på vad forskning är, hur kunskap bildas. Och det tror jag är, det tror jag inte man ska glömma bort, och det är därför skolbiblioteken är så viktiga, för att det är en arena för den typen av liksom att skola framtidens forskare, och även om man inte blir forskare, att förstå att kunskap är inte något statiskt, det finns inte något som är sant för evigt, men det finns saker som är
mer sant än någonting annat, och det finns sätt att ta reda på det, och jag själv kan vara en aktör i det sammanhanget. Ja. Då har vi fått några inledande reflektioner från våra medverkande, och nu är det dags för er att få gnugga geniknölarna lite grann, därför att ja, det står ju runda bordsdiskussioner här, men som sagt, vi flyttar in alla här under taken för att alla ska få plats. Så formera er nu i de här grupperna om ungefär 3-4 personer som ni formerade tidigare, och ni ska få diskutera kring en fråga som lyder så här. På vilket sätt kan allmänheten involveras mer i forskningen nu? Och vem har ansvaret för att göra det? Och då kan ni skriva in era, vad ni kommer fram till på Mentimeter, och använd då koden 496352. Så man går in på menti.com och skriver in koden 496352. Och där skriver ni in era, vad ni kommer fram till helt enkelt i era diskussioner. Så ni kommer få cirka 8,3 minuter för att göra det här. Så varsågoda och sätt igång. Då så, tack så mycket för att ni har diskuterat och varit med och varit engagerade. Vi tänkte så här, vi har ju fått in en hel del förslag nu på Mentimeter som vi kan läsa oss till. Men det är alltid lite roligare att höra lite om hur man har resonerat och tänkt. Så vi tänkte att vi ska göra lite, några små nedslag i de här grupperna. Så vi tar den här kastmicken och det får vara lite tidigare, vet hur det funkar. Man fångar den så här och så pratar man tydligt in i micken. Vi ska se, kan vi kasta den till gruppen här borta och se och höra lite grann hur ni resonerar det. Någon som tar loss? Jag heter Lars Burman, jag är i biblioteksbranschen. En sak vi kom in på, det var det här med crowdsourcing, att få medborgare att bidra genom att arbeta med stora materialmängder, granska saker, rätta saker, för att på det viset vara en del i forskningsprocessen. Vi förde också en väldigt intressant diskussion om vad är forskning egentligen? När forskar man? Jag tänker inte ge några svar, men någon annan i gruppen som... Ja, strålande. Vem vill ta nästa, ta stafettpinnen? Så, Jonas Pinner här från Astroallergiförbundets forskningsfond. Ni jobbar just nu med två projekt för att involvera allmänheten eller patienterna i forskningen. På första början, dels finansierar vi patienterna att gå in i forskargrupper. Och det väcker ju liksom deras känslor och engagemang i forskningen. Men sen har vi också ett projekt där vi försöker ställa frågor till allmänheten och fråga vilka behov har ni av forskning? Baserat på en engelsk modell. Vi får se hur det är på skruv. Vi är väldigt intresserade av att se resultaten av det. Men det är exakt, vi jobbar med det. Har vi någon mer som vill ta emot? Ja, där på den sidan, där har vi. Tack så mycket. Anders heter jag, Fundin från SQ, Institutet för kvalitetsutveckling. Vi funderar mycket kring det här, vår grupp pratar om det med samproducerande forskning. Hur kan man få med företag, offentlig verksamhet och civilsamhälle mycket tidigare? Där till och med kanske forskningsfrågorna kan vara med och medproducera, med samskapa de här forskningsfrågorna. Men tillsammans med forskarna i tidiga forskningsfaser, det är en spännande utmaning. Men det är i alla fall en vision vi pratar om här. Och kan man nå dit? Fler tankar, reflektioner? Ja? Här har vi en lång plats. Hej, jag heter Stina Melander och jag är från Lunds universitet och jag är forskare i statsvetenskap. Och det här kan man prata hur länge som helst om såklart. Men något som jag fick ta upp, och jag tyckte att Kerstin var lite uppe, eller tog upp det lite i sin presentation, det är att det finns ju inte bara ett värde att vara med och skapa i forskning liksom, för det stora allmänna goda, utan ofta upplever jag som forskare
det ofta ger ett värde med en gång för den som är med, så att säga. Och du var lite inne på det här med utsatta områdena. Och det är nog min erfarenhet också. När jag är ute och forskar dels bland medborgare också, och myndigheter. Och där är en reflektion som jag tycker är kul, och som jag delar med många kollegor, och som vi tycker är problematiskt, nämligen att det pratas mycket om samverkan, det pratas mycket om att vi ska involvera andra över forskning, men vi har sett en tendens, inte minst hos myndigheter, att accessen har blivit mycket sämre senaste åren. Och det, vi upplever, det här är inte något som är på studier, men vi upplever att många liksom, av mina kollegor, att vi får inte access längre till organisationer och till myndigheter, att det är något som har hänt sista 4 åren. Troligtvis för att de är väldigt slimmade och trimmade, man har tid och man fattar inte det. Men att när vi väl får det så upplever man att vi inte är utbildade. Men det är någonting som jag tycker vi kan ta med oss. Mm. En sista reflektion. Någon som... Nej, då fick det bli sista reflektionen. Tack så mycket. Du kan behålla den micken ute i publiken. Vi ska släppa in er sen också. Men vi skulle vilja välkomna upp våra politiker på scenen. Välkomna upp med en applåd. Riksdagsledamot för Moderaterna, ledamot i miljö- och jordbruksutskottet och ordförande i sällskapet för riksdagsledamöter och forskare. Mm. Och Ilona Sattmar-Ivaldau, du är riksdagsledamot för Vänsterpartiet, ledamot i EU-nämnden och till så kallade utbildningsutskottet. Eller hur? Ja, och ledamot i EU. Just det, precis. Ja, hörni, först bara, några, har ni några spontana reflektioner på det som ni hörde här i rundabordsdiskussionerna? Och det som presenterades... Precis. Nu, ja. För jag ber om ursäkt, jag har varit på ett annat seminarium och hade inte möjlighet att höra alla andra givande presentationer. Jag har fått en briefing här från Anna-Marie, får vi få se. Men spontant, så liksom, det här är ju viktiga frågor. Och det förra seminariet jag var på så var det Forska Sverige som ledde. Det är en stiftelse som jobbar med forskning och hälsovård bland annat. Och en av de som var uppe och talade där, och det här är inte första gången jag har varit med där tidigare, är då en patientrepresentant. Alltså den patientforskningen där man delar, ja, där patienter eller deras anhöriga kan bli delaktiga i verkligen framställningarna också inför ett helt auditorium som är fullsatt. Det är häftigt. Och det väcker känslor, och jag menar, alla gör det ju superbra. Så varför stänga dörren för den här möjligheten? Får jag ta någonting till, en till? Och då tar jag också en sån här grej, det var igår jag hörde. För det här handlar ju också om kommunikation. Liksom, det är ju en sak när vi är delaktiga i, men också sen kommunikationen. Och där är det, var det forskare från GIFS, som är Jönköping Business School, som hade kommit på att vi måste ju bli duktigare och kommunicera vad vi faktiskt gör. Det här handlar ju också om liksom, att få en acceptans i samhället, varför så mycket pengar också avsätts till forskning. De gjorde det och började blogga. Och fick alltså ett gensvar ifrån allmänhet som tyckte att det här var jätteintressant, följde upp vad de hade skrivit och fick extremt mycket kommentarer. Och en forskare till och med angav att hon hade ändrat en del av sitt projekt just därför att hon hade fått inspel ifrån allmänheten som gjorde att hon tyckte att det var vettigt att jag faktiskt tittar lite mer på just de här. Så visst har det betydelse med samverkan för allmänheten, absolut. Nora? Ja, om vi tar personlig reflektion så är det ju lite som du var inne på det här hur allmänheten, att man, när man är med i ett forskningsprojekt som medborgare, att man också får en snabb återkoppling. Jag har varit med i ett projekt som heter Skaplist, där man liksom, det är blodprover och det är hjärta och det är lungor och det är allt vi testar. Så man vet att man är helt frisk, det får man veta direkt. Så jag tror att det är någon som tackar nej till liksom, att ha en egen forskningsprojekt här. Och man tackar ja för att vara i massa olika databaser och
om 50 år så kommer den som forskar på hjärt-kärlsjukdomar att kunna gå tillbaka och se hur vi dog. Till exempel kunde man se något gemensamt, de som dog i stroke eller som dog i hjärtattack. Kunde man redan då, när man gjorde de här testerna på oss 50-åringar, kunde man då se något gemensamt för de personerna kontra de som då inte dog av de här sjukdomarna. Så det är jätteroligt att veta det. Jag kommer inte få vara med och komma själva resultatet, men jag vet i alla fall hur jag mår. Det är nog lättare att få allmänheten att vara med i den typen av projekt än att liksom vara med i att man bidrar men kanske inte får någon återkoppling och vet vad händer med det jag bidrar med eller vem bryr sig om vad jag bidrar med. Det är vi politiker är ganska vana vid det. Vi har öppna möten och så bjuder vi in medborgare så de kommer och säger sin mening. Och sen efteråt säger de så här, det spelar ingen roll vad jag tycker, vi är ändå som ni politiker är. Och så får det ju inte vara. Om vi har kopplat ihop forskning och allmänhet så får det ju inte bli den tanken efteråt. Det ska vara bortkastad tid, det blir ändå inte som jag tycker. Och det tror jag man måste hitta. Om vi då går in på öppen vetenskap, alltså EU har ju då pekat ut en vision och har en tydlig strategi då för hur man ska komma dit. Vad behöver politiken göra här i Sverige då för att underlätta övergången till ett öppet vetenskap? Jag har inte tittat på mig som jag har reflekterat över den här frågan och tycker egentligen att den är ganska svår. Men det handlar ju både om så att säga, den personliga integriteten. Vad kan vi som politiker bidra med för att underlätta för det? Vad kan vi göra? Jag tänker GDPR som jag tror kan vara ett skäl till att det har blivit svårare nu att få tag på forskningsinformation. För att det är så många som är rädda för att nu gör vi fel i de här EU-lagarna. Nu byter vi mot GDPR och nu byter vi mot den här lagen. Att faktiskt tydliggöra det och förenkla för både forskare och allmänhet att ta del av resultatet. Mm. Nej, alltså det här är ju absolut en viktig fråga och vi har ju tagit steg. Det finns ju ett påbud att vi ska jobba open access och även om vi ser då till just open science. Men jag ska bara ge ett exempel. För vi har något som heter Rymdbolaget, vi har något som heter SMHI. De har all sin forskningsdata, allt som tankas ner ifrån satelliterna när det gäller klimatfrågorna till exempel, går in i datafiler. Och det här var en tanke då ifrån politiken att vi skulle göra det här öppet tillgängligt. Därför att vi ville stimulera nya små SME-företag, då, små mellanstora företag som inte hade råd att köpa data. Pratar vi med generaldirektören om det här så visar det sig liksom, i vilken utsträckning används det. Ja, det är liksom extremt låg andel. Och det här handlar ju mycket om också liksom att ge en information om att möjligheten finns. Men vi behöver också mottagare någonstans så att vi ser att vi gör rätt saker. För det är klart att det kostar ju pengar, allt som tillhandahålls också. Och då vill vi ju gärna också att det kommer till nytta, helt klart. Också för allmänheten. Men det handlar ju också om en informationssak. Men vem tycker ni behöver ta huvudansvaret för att implementera det här med öppenhetskap? Att öppna upp forskningsprocesser och göra dem mer tillgängliga för allmänheten. Vem behöver liksom leda familjen? Det är också sådana här frågor som är svåra att svara på rakt upp och ner. För jag tror att både högskolan och forskaren eller forskningsteamen måste ta sitt ansvar för att involvera allmänheten i de delar forskning som går involvera. Men det är också vi som politiker eller riksdagen går ju inte in och detaljstyr forskningen på det sättet att forskningen ska vara fri. Men vi kan ju den forskningsproposition som vi beslutar om, så har vi alltid möjlighet att, till exempel som jag såg dök upp här, någon grupp hade sagt att man kan ge mer medel och man kan visa att det är liksom en parameter när man söker forskningsmedel, att man involverar allmänheten i sin forskning. Och det är ju någonting som vi kan styra. Forskningsproppen är ju lite viktig här. Jag håller med Ilona, det här måste
måste handla om de enskilda forskarna, kanske enskilda institutionerna på våra lärosäten som är med och fattar de besluten. Jag ska säga en sak som togs i min grupp också, jag ska inte peka ut någon. Men där diskuterade vi också den här risken för att forskaren har ju ändå en forskarutbildning, det är först en grundutbildning på många år och sen är det 4 års minst av forskarutbildning och kanske fler steg. Och medan då allmänheten har ju inte den utbildningen, så man inte degraderar utbildningen och att vara en utbildad forskare i det här. Man ändå får tänka till så att allmänheten kommer in på rätt sätt. Det är inte på någon typ av amatörforskning som ska vara lika viktig som den beprövade och vetenskapliga forskningen. Vi ska ta och släppa in publiken för lite frågor och reflektioner och sen har en fråga, en tanke, en kommentar. Det kom ju in en fråga i gruppdiskussionerna här som handlade bland annat om meritering av forskare. Att meriteringen behöver då förändras på något sätt och politiker behöver ta ansvaret för detta. Vad tänker du kring det? Jag tror absolut att man kan jobba med att sätta ett värde och bör jobba med att sätta ett värde på samverkan. Men det här är ju någonting som också blir väldigt lärosätesberoende. Det är inte politiken som kan sätta en prislapp på vad har det betytt att man har bloggat eller vad har det betytt att man har liksom haft patientnära forskning. Utan det här måste vara upp till de enskilda lärosätena att fatta besluten. Jag har ingenting att lägga till utan egentligen måste jag bara prata om att också forskningspropen är ju där vi är lite grann, det är där vi styr lärosätena. Vi går ju inte in och finstyr utan det är ju där vi gör det. Med några års mellan. Lite tätare snart kanske. Vi har en reflektion eller en fråga här. Det är cool. Just den här frågan om meritering tycker jag är väldigt viktig och här ser jag annat att lärosätena har en hemskt viktig roll när man anställer. Alltså, vad tittar man på för meriter när man anställer? Vi som forskningsfinansiärer har en väldigt viktig roll där också. Vad tittar vi på för meriter när vi godkänner ansökningen? Och det är viktigt att vi har samma syn på det hela. Så här är det på gång, vill jag säga då. Samarbete att det som HVAC har blivit en grupp och vi jobbar med det här. Och jag tycker också att vi börjar vinna för det här också, att man måste på något sätt ändra synen på meditering på något sätt, men det måste göras på ett klokt sätt och man kan inte bara svänga om helt plötsligt och man måste ha forskarna med sig i det hela. För forskarna i sig har ju ett internt mediteringssystem. När man bjuder in forskare till vetenskapliga konferenser så har man publicerat en Nature-artikel så ger det ofta till inbjudningar till konferenser. Så låt oss göra det här klokt. Det kommer att ta en viss tid innan man kan ändra systemet. Men jag tror att alla är överens om riktningen och det är en bra start. Jag tycker det är intressant för det är ju också så, vi pratar många gånger om det akademiska ledarskapet och att det är liksom också faktiskt är en möjliggörare för att det kan ju se lite olika ut också. Det är ju självklart värdefullt om vi får en liksom slags enhetlig syn på meritering och samverkan. Men det kan ju också se kanske lite olika ut beroende på vilken typ av lärosäte du är. Beroende på vilka typer av ämnesområden som är de mest tongivande inom ett visst lärosäte. Så att jag tror också att man kanske måste ha en viss öppenhet för det, men att det finns en grundsyn som är gemensam och bara det om vi är liksom stöttar tanken är ju en symbolisk handling som ju betyder oerhört mycket tror jag. Fler tankar, reflektioner? Nej. Det är en sak som också kom upp i de här förslagen från diskussionerna i också att för att komma vidare i att öppna upp forskning mot allmänheten är att det krävs samverkan mellan olika typer av aktörer. Alltså lärosäten och flera aktörer. Vad kan politiken göra för att underlätta den här samverkan? Finns det någonting man kan göra där? Nej, det finns det inte.
Nej, jag menar, det är ju självklart att man kan ju göra väldigt mycket, men jag tror att det måste styras fram underifrån, det, för att det ser olika ut på olika håll. Jag tror att det här som vetenskap allmänhet gör, till exempel när man involverar lågstadieelever, jag använder gammal benämning, men liksom de på lågstadiet som ska gå ut och räkna nyckelpigor i skogen och man får följa, och den entusiasm som det ger, det är ju ett långsiktigt arbete som verkligen bidrar till att de kommer att söka möjligheter att se liksom vad forskningen kan ge. Jag tror också att liksom, man kan se spin-offer. Jag var på ett seminarium igår där vi pratade om, jag är agronom, så att jag var där för med jordbruk och grejer, där man helt plötsligt kopplar in det här med rymden, satelliter, så att man liksom, det är i princip som när man var tågklarerare för modelljärnvägen hemma och tyckte det var roligt, där man liksom kan se och styra och samtidigt gynnar miljön. Det är ju det också liksom som kan entusiasmera, och jag tror det kan locka fler också som kanske inte hoppar på forskningen direkt, men ser möjligheter och ser hur det här kan bidra och entusiasmera även inom utbildningen, för att sen dra vidare in och ut genom universitet och högskolor. Så att de här möjliggörarna är suveränt, men det måste komma under. Jag gillar det här att liksom så var att politiker har färdiga svar, så det liksom inte ger oss lite betänketid. Man har inte färdiga svar på precis allting. Framförallt inte det här, vi har pratat om så väldigt mycket olika saker som ger väldigt mycket att fundera på. Så jag har verkligen inga färdiga svar, utan det här behöver processas och så. Men samverkan behövs alltid på alla nivåer, både så här riksdag, region, kommun. Man pratar små barn, man involverar och så. Och meritering ska inte jag gå in på, för då håller jag en lång föreläsning om jämställdhet och hur kvinnor missgynnas. Så jag ska inte... Kanske rätt forum. Jag vill bara få på en grej till, och det är absolut inte mitt förslag. Det är Lars Hultman som är, vad heter det, direktör för VD för Stiftelsen Strategisk Forskning. Han sa vid något tillfälle att det man gör till exempel nu och samlar folk kring försvarsfrågan. Man har folk och försvar uppe någonstans i Syljanbygden. Och det drar ju oerhört mycket folk från alla discipliner. Det är liksom privatpersoner, det är liksom tekniska företag och naturligtvis hemvärn och ÖB och hela köret. Varför gör man inte en sån tillställning när man pratar om folk och forskning? Det tycker jag är, den sitter med mig, för jag tycker faktiskt att det är ett sätt också för att visa på att bjuda in. Men jag tror inte kanske det heller bör vara liksom politik, men där kan ju politiken vara med och stödja. Det kanske i Malmö vi ska ha en typ. Men liksom just för att plocka upp det här, hur värdefullt det faktiskt är. Och man får samma budskap i samma tidpunkter och kan driva frågorna. Det tycker jag är en mötesplats, verkligen. Folk och forskning, vi kanske tar upp den bollen i vetenskapshandeln. Tack så mycket! Vi har ju redan RIFO som är en mötesplats mellan politiker och forskare. Vi gör det, ja precis. Tack så mycket Betty och Mona. En applåd till er. Och vi ska ta upp våra inledare igen för några avslutande reflektioner här. Nu har vi ju gått igenom en hel massa saker här. Vi har också fått höra politikernas reflektioner på det som har kommit fram i gruppdiskussionen. Jag tänkte höra, vad gör ni för reflektion på det som har kommit fram nu hittills? Thomas, vill du börja med dig? Ja, tack. Vad gör jag för reflektion? Jag hörde att vi fastnade lite i det här sista. Politikerna säger att det ska komma underifrån. Det är väldigt viktigt. Alltså, bästa praktiska, det är ju forskarna som är nyckelpersonerna i det här naturligtvis. Så det som fungerar allra bäst för dem kommer att behöva skalas upp och prövas hos andra. Och då vill jag komma tillbaka till något som jag försökte säga inledningsvis också. Att
Det är väldigt viktigt att man har en nationell också, för politikerna då, en nationell målbild som man kan följa upp, som kopplas ihop med den här. Alltså en policy som kommer från både från politiker då. Och det jag vill fästa är att man utvärderar den här utvecklingen. Hur funkar då det som kommer från forskarnas bästa praktik? Hur kan det omsättas in i en policy som sedan skalas upp och kan användas på andra områden? När det då sker, hur fungerar det där och hur kan det här sen åter kopplas till just den här? För det är så öppen vetenskap också ska fungera, att man är öppen med det man gör så att andra kan lära sig av det, ungefär som hur open source och mjukvaruutveckling fungerar. Forskningen måste vi komma ihåg idag är, som jag förstår i alla fall, inte linjär. Vi försöker, som Gustav var inne på, att ta sig ifrån det här att vi tittar på, jag ska publicera en artikel och dit ska jag. Och jag bryr mig inte om nästan vad som händer på vägen dit, för att det ska bli så bra som möjligt förstås, så jag ska komma in en bra tidskrift. Men forskningen, när den är i ett öppet klimat, öppet i alla delar av processen, är inkluderande. Kan, som vi hade samtalen här också, hur allmänheten kan involveras, kan berikas på många fler sätt. Forskare kan ta en annan riktning. Forskningen är på det sättet mycket mera, vi tar det bland annat liquid science, att den är icke-linjär och agil istället. Och det är den reflektion jag skulle vilja göra. Det var då. Jag tänker också att idag så började vi i Vetenskapsrådet hade ett seminarium om hur vi kan få ännu högre kvalitet i forskningen. Jag tror att det är viktigt att vi ändå, för att också upprätthålla det här förtroendet för vår forskning och den forskningsbaserade kunskapen, så behöver vi vara med, liksom vi som rektorer till exempel, driva hög kvalitet i forskningen. Men vad är då hög kvalitet? Och så är det ju också att den sker i alla fall väldigt många områden, eftersom vi har så mycket humsamriktad forskning i nära samverkan med olika samhällsaktörer. Det har vi även när det gäller företagen och näringslivet. Men jag tänker att där behöver vi diskutera då, som också Sven var inne på här, att hur vi värdesätter samverkan, hur vi forskar tillsammans, samskapar, hur vi också involvera studenter, för att den här högkvalitativa forskningsbaserade kunskapen är otroligt viktigt att också våra studenter får ta med sig, för de är ju våra, så att säga, samhällsförändrare. Så att den aspekten är viktig. Men de behöver ju också möta medborgarna, vara ute, och det är också viktigt i utbildningen att de får vara delaktiga i samhället under sin utbildning på olika sätt och vis. Jag tycker det är lite sorgligt att höra då att det kan vara svårare nu också att få till den här samverkan med att vi hinner inte riktigt med. Och det tycker jag låter lite tråkigt, så det måste vi göra någonting åt faktiskt. Men alltså, vi behöver värdesätta samverkan, vi behöver värdesätta hur vi tillgängliggör vår kunskap och där hur vi kommunicerar den här kunskapen. Och där kan vi göra det mycket bättre. Vi forskare måste jobba tillsammans med biblioteken. Vi har forskarnas galleri. Sen forskarna jobbar tillsammans med kommunikationsavdelningen, med biblioteket. Har öppna utställningar och presenterar sin forskning på ett lättillgängligt sätt. Så det finns mycket att göra. Martin, är det för mycket? Ja, det jag tänker på spontant när jag hör diskussionen är också att man pratar om öppen vetenskap som är ett ganska komplext begrepp och involvering specifikt som vi pratar om och vi diskuterar det här tillsammans. Att man lägger på att akademin är ganska stor, den är ganska bred och att olika forskare har olika förutsättningar för att engagera allmänheten till exempel. Det är olika förutsättningar för öppen vetenskap. Det kan vara beroende på vilket område man forskar inom, vilka metoder man använder, vilka kulturer man är på lärosätet som finns i kulturen. Så det tycker jag är viktigt att man kartlägger också vilka förutsättningar som finns inom akademin och hur det här gäller. Det låter som att man påstår, men det är mer.
Tack så mycket, Martin. Johanna, du får ju prata starkt här för att överrösta vädrets makter. Demokratisera forskning. Jag är inne på det här. Oj! Ska jag fortsätta eller? Oj, du vet inte vad det är för någonting som låter. Det är något slags larm. Vi, ja, det är någon dörr som... Vi låter det. Ja, så. Så! Varsågod Johanna, nu! Jag gör ett nytt försök. Jo, men hålla fast i liksom, den demokratiska aspekten av forskningen för legitimitetens skull. Att forskningen är en, allmänheten är en angelägenhet för forskningen och forskningen är en angelägenhet för allmänheten. Och det tänker jag att då är en viktig reflektion att se till att vi skapar de där arenorna där forskningen möter allmänheten, där vi förenklar forskningen så pass mycket så att den inte disintifierar, så att det inte handlar i någon slags trumpifiering där det handlar om att vem som helst kan forska eller vem som helst kan säga vad som är sant eller så, utan en förståelse för forskningen för att upprätthålla legitimiteten, det tänker jag, och då behöver vi arenor som bibliotek eller andra forum. Tack, Gustav. Jag tycker först och främst att det är väldigt roligt att det finns en stor efterfrågan på kunskap och på forskares perspektiv. Både här och, måste jag säga, i andra evenemang som jag deltagit i den här veckan. Jag känner mig faktiskt lite stolt över våra svenska politiker från alla sidor som verkligen försöker föra en kunskapsbaserad debatt. Sen är jag också väldigt glad att det verkar finnas en viss... samtidigt om att vi behöver röra oss i riktning mot ett öppna vetenskapssamhälle och att det behövs en lite annan syn, bland annat på meriteringar och det som Svensta Åström var inne på. Men också tycker jag vill säga att jag håller med om att man behöver respektera att vetenskapssamhället har en kultur. Det tar väldigt lång tid att förändra en sån. Och man ska kanske inte alltför mycket försöka styra den uppifrån heller, utan låta den så långt som möjligt att styra sig själv. När jag pratar med forskare så brukar jag säga att det är ju faktiskt forskarna själva som har ansvaret för kulturen. Även om jag nu, när jag pratade inledningsvis, tog tillfället i akt och skylla på lärosätets ledningar och finansiella. Nu när jag hade tillfället till. Ja, tack. Mm. Vi hörde ju från politiker innan att det här är en process som måste byggas underifrån. Håller ni med om det? Eller finns det ändå saker som politiken kan göra? Och vad skulle ni i så fall önska att det var? Ja, Thomas var först. Jag tror alla kan göra väldigt mycket på alla nivåer. Jag tror man måste titta på sin egen plats först. Gör vi verkligen allt vi kan för den här omställningen till ett öppet vetenskapssystem? Där måste man nog ställa första frågan. Och jag vill då försöka applicera på några nivåer. Och vi kan börja med politikerna. Det är ju nämligen så att det kommer krävas infrastruktursatsningar för att de här agila forskarna som jag nämnde, att man är mer nätverksorienterad i sitt arbetssätt. Och om man nu ska vara mer involveras allmänheten mer. Då är det så att man behöver mycket tillgång till data där man är där då, och tillgång till att hantera sitt data på ett ändamålsenligt sätt. Då måste det finnas en ändamålsenlig infrastruktur för det här naturligtvis, som gör det lättare, som gör livet lättare för forskare att involvera människor. Och den här infrastrukturen kommer egentligen mest från politiken, jag tror, att finansiera det. Och det finns ju naturligtvis många utmärkta förslag från. Nu råkar jag lämna mig lite mot vetenskapsrådet här, men jag vet att det finns många aktörer med väldigt goda förslag på vad som behöver göras. Sen vill jag peka på den annan nivå, kanske den regionala och lokala nivån. Jag tror det var Sven som var inne på det, eller någon annan, med att det är tjänstetillsättningar. Så det är väldigt viktigt att titta på, det kanske var Lars.
att när man tillsätter nyckelpositioner i forskningssystemet så är det väldigt viktigt att det finns rätt kunskap och om öppen vetenskap och vägen framåt. Så jag tror att det här är förändringsledning mot ett öppet vetenskapssystem. När man tillsätter en nyckelposition har den personen kompetens och kunskap om de här frågorna. Och det sista tror jag som också politikerna var inne på här att när man tittar på lärosäten, att man belönar den här engagemang från forskarnas sätt när de sträcker ut handen och jobbar med aktiviteter som främjar öppen vetenskap. Att de belönas, värderas. För att kunna göra det så tror jag att se och ha en målbild att se vad är det vi tycker är viktigt. Kerstin, vad önskar du från politiken? Jag tycker det låter väldigt bra att vi ska värna den akademiska värdena, forskningens frihet och integritet naturligtvis. Men samtidigt så tänker jag mig att jag skulle önska att politikerna kanske möjligtvis tog sig lite mer tid att ta vara på den kunskap som är forskningsbaserad och tillgänglig för också att kunna fatta riktigt bra politiska beslut. Det skulle jag önska. Det känns som att vi är lite stressade i samhället så att där behöver vi ta vara på att vi har så mycket kunskap också. Och, så det skulle jag vilja önska att politiken ska vara på universitet och högskola lite mer. Martin? Ja, om då skulle jag önska politiken. Ja, en reflektion kring det här att det ska komma underifrån, liksom att det måste komma underifrån. Och jag tycker att Gustav sa inledningsvis här att det är, jag tror du tycker att det är nästan pinsamt kring frågan kring öppen tillgång för öppen access, att det är pinsamt att det inte har kommit tidigare. Och det visar ju bara på att den frågan är någonting som har, faktiskt har kommit underifrån, för forskarna själva har liksom ser som självklart att dela med sig av forskningsresultat. Men sen att det finns andra, när det kommer till öppen tillgång till data till exempel, så ser vi inte av de undersökningar som vi gör när vi pratar med forskare att där finns det mycket mer problematik och mycket mer farhågor och frågetecken från forskarna. Så hur ska det här gå till egentligen? Ja, vi ska börja avrunda här. Men och från era respektive perspektiv, vad tycker ni är det viktigaste att göra för att komma vidare i den här frågan? Vad säger ni? Ja, det viktigaste att göra att hålla liv i den här typen av diskussioner, se till att skapa näsan mellan forskning, öka förståelse för vad forskning faktiskt är, för att den är ganska låg. Jag håller med dig om det här du säger, att alltså mer... Att vi alla har ett ansvar att grunda våra beslut i evidens och forskning och säga det också. Att vi håller inte bara på tycker utan vi bygger också på någonting. Det tror jag är riktigt. Kerstin? Jag skulle återigen vilja lyfta det här med öppna universitet och högskolor. Att det är viktigare att vi... Universiteten har en universell viktig roll att värna de akademiska värdena och den akademiska friheten, integriteten och yttrandefriheten, mänskliga rättigheterna och alla de demokratifrågor som egentligen universiteten är grundade i. Så där behöver vi jobba universellt och där kan jag tycka att vi rektorer och ledningar på universitet i Sverige har en väldigt viktig roll i världen just nu. Och då handlar det också om öppen tillgänglighet och öppen publicering. Thomas? Ja, jag tror att jag skulle vilja säga så att fortsätta det här samtalet kring öppen vetenskap och utifrån också att visa upp de här resultaten. Vad händer när vi jobbar med öppen vetenskap? Vad händer när forskare engagerar sig i öppna vetenskapliga praktiker? Vad får det för effekt på samhället? Vad har det för betydelse för samhällsutmaningarna som vi har framför oss? Vad har det faktiskt för konkret effekt också på konkurrenskraft och ekonomiska incitament i samhället? Det här finns det väldigt många exempel på och det är lätt att säga att det är bara en viss typ av forskning som kanske genererar ett marknadsvärde, men
den bilden som vi har är att det inte är så, utan det är all forskning kommer att tjäna enormt på det här. Den som har kontroll över sin data och kan använda den på ett ändamålsenligt sätt kommer att ha detta otroligt, en otrolig fördel i den digitala kunskapsekonomin. Tack så mycket. Gustav? Det pågår ju processer för att bättre förse forskningen med infrastrukturer och för att följa upp öppen publicering och öppna forskningsdata, och de måste fortsätta. Och sen måste vi bli bättre på att värdera att man använder de här praktikerna inom vetenskapen och institutionen. Martin? Jag tycker definitivt att vi måste fortsätta ha den här diskussionen, att vi måste fortsätta diskutera det här mellan de olika parterna, ha en dialog mellan de som ska åstadkomma det här också. Och återigen, inte minst, ha dialog med forskarna som ju är de ute i korridorerna på lärosätena som ska åstadkomma det här och göra det här. Och, så att vi har med dem med på tåget också. Tack så mycket till er, och tack så mycket för att ni har varit med. En stor applåd till er. Jag ska berätta att som tack för att ni har varit med så har ni var en bidragit till ett skolpaket för UNICEF. Tack för det också. Tack så mycket. Och jag vill då lämna sista ordet till vår generalsekreterare Cissi Askvall. Välkommen. Tack snälla Anders, och tack allihopa. Vad tappra vi är. Fy vad det regnar. Ja, trist. Väldigt spännande diskussion. Och som vi hörde inledningsvis så är det här också en del av ett EU-finansierat projekt som heter Orion, eller Orion, som handlar just om öppen vetenskap och hur det ska kunna bli mer öppet inom både forskande och forskningsfinansierande organisationer i Europa. Jag tänkte avslutningsvis, Anders, som vill plocka fram den här bilden, att inom ramen för det här projektet så finns det en massa material förstås som man kan gotta ner sig i. Vi kommer i höst att anordna dialogmöten, så kallade public dialogues, tillsammans med Karolinska institutet i Stockholm och prata om de här frågorna i livsvetenskaper. Och det finns möjlighet att söka pengar från det här projektet om man har initiativ på hur man kan co-create, samskapa praktiker för att öppna upp vetenskapen, och den utlysningen ligger längst bak om ni är nyfikna på den. Och sen, vi tar sista bilden bara, så kan ni ju gärna gå in på hemsidan om ni är nyfikna och vill hitta det här materialet. Det syns kanske lite dåligt, men det står orion-openscience.eu, och det ligger ju folder längst bak, så där har ni hela webbadressen. Det talades, det var Bertil Malmberg som sa att vi borde ha ett folk och forskning. Och det känns som att vi har gått hela varvet runt. Därför att en gång i tiden när vetenskap och allmänhet bildades så var det en diskussion om att det skulle man inte behöva motsvarande folk och försvar för forskningen också. Vi träffas och pratar om de här frågorna en gång om året. Men sen när vi pratade vidare så kom vi fram till att, men det här är frågor som vi behöver diskutera hela tiden. Och därför så är det bättre att anordna möten löpande. Och det är därför också organisationer i medlemmar i vetenskap och allmänhet. Organisationer som folkbildningsorganisationer, lärosäten, forskningsfinansiärer. Så att alla kan hjälpas åt att se till att den här dialogen mellan forskning och allmänhet förs. Men det hindrar förstås inte att man också kan ha stora möten och diskutera tillsammans. Och Almedalen kan man ju säga är ett sånt möte egentligen. Det är väldigt mycket som handlar om forskning och innovation här. Så vi skulle kunna kalla hela Almedalen för folk och forskning. Ni som har varit så tappra, nu ska ni få er belöning. Vi skulle ha ett fint mingel på innergården, och som ni förstår så tänkte vi dra minglet in hit. Och för att vi ska få plats med mat och god dryck så tänkte jag be er alla att flytta stolarna lite åt vänster så att vi kan ställa upp maten här till höger och drycken, och så kan vi hålla oss inne i skedförändringen. Tack alla för att ni kom hit!